Var vi på gång igen? Ja, då var vi på gång igen. Var ska vi åka nu då? Vi åker till Ford-fabriken nu då. Ja. Nordanstigs till Fords fabrik. Ja. Den förut. En sån skylt. Jag är fattiga från start. Ja, då har vi hamnat hos Sture och Iris. Och bilen, pärlan, står ute. Ser du vad det som står på gården här? Nelle? Ja, hinner. Om du hinner. Ja. Vi går väl in i fabriken. Gå in i fabriken. Vilket paradis kan man. Får lite äkta jobb här nu. Fabriken. Varsågod. Tackar. Chefen. Chefen är hemma. Hej på er. Tjena. Du måste gå och tvätta. Nej, vi vill gärna se dig så där. Hej, hej. Tack för igår. Jo. Sätter upp de här i jinglarna och här jinglar in träet. Då vet du, det finns ju trä här. Det är ju trä i de här vinarna. Då har jag gjort sådana här jinglar som ska spänna. Det ska ju stämma precis det här, vet du. Med dörren då. Och här då. De hade ju så. På en sida var det bara en dörr, på andra sidan var två dörrar. Man måste nästan vara plåtslagare från början. Ja, man behöver ha någonting uppe i knoppen. Som han är plåt. Han har det nu. Han... Du har ingen låda här som... Går du fram i en sån här om dagen eller? Lådorna. Det är locket som man... Som man låser. Flättfäste och i vintras ett tag och då fick vi lite koll på att man tar det ut en vecka. Det går så pass alltså. Ja, men det är mycket som är alltså träsatserna jag gjort tidigare. De brukar sättas ihop. Och plåten ska göras i ordning. Monteras, grundas, göras rent. Det är många procedurer innan den är färdig för oss. 20-tal. Det här är ute dörrarna. Man klämmer plåt sen då. Det här är någonting som jag måste modifiera för att det stämmer inte riktigt. Jag måste ta bort lite på den här sidan och lägga på den här. Ja, det såg man rent på. Ja, ja, men den här är... Man måste vara tvungen i för att göra det. Tvungen i, ja. Ja. Här då, ser du ner två där har du biten. Vad är det här då, Tanske? Hur ska du? Det var inte bara 1914 du håller på med, nej? Jag gör alla plåtdetaljer till karossen och mellan 1914 och 25 år. Det är ungefär samma kanske, eller? Ja, inget. Strängt taget är det, men det skiljer detaljer. Ja. Det var ju då som nu så att de snyggar till bilarna varje år. Moderniserar dem. Hade du några gamla grejer på den? Ingen veteran här då?
Är det samma tjocklek och sådär på plåt som du i originalen? Ja, originalet är tummat så att man kan, det finns ju inte i Europa idag så att man kan ju aldrig komma exakt där på tusendelen nu, men i närheten är i alla fall 0,9. Moderna bilar idag är ligger på 0,7. Handarbete med er som har snygga tillpratning kanske på stämmer och så försvinner det. De hade ju det. Det är bra att ha lite av det också. De började med bandet på Ford. Ja, 1914. Vad var det de gjorde på? Ja, 1914 satte de igång det. Och sen påstår de att Henry såg till att de ökar farten på att det är smyg hela tiden. Band, ja. Så är det ju överallt. Ja, det är alla industrier så ökar farten på bandet rätt ut. Jo, han har gjort. Vad är det, 9 stycken har ni i Forden? 10. De gör ju motorer och ramar allting själva, men de gör inte plåten. Är det för jobbigt för dem att göra det då? Nej, men det finns ju marknaden. De köper allt som, de köpte upp allt som fanns att köpa. Men som satt inte igång och tillverkade prylar som redan fanns i marknaden. Nej, så är det ju. Och det som inte fanns, det, det gjorde de själv. Ja. Men lackar de här själv också? Nej. Grundaplåten är ju grundat trä. Men inte färdig. Inte färdig. Jag tror att det bara går en sån här sedan på ljudförsäljning när man har fått den färdig. Ja, det finns ingen lönsamhet alls i att ställa sig och göra en, renovera en bil och försöka sälja den. För att det går för mycket tid. Det går att göra detaljer om man kan aldrig liksom få någon förtjänst på att renovera en färdig bil. Så de blir så dyr så är det ingen som kan köpa dem. Folk är ju så att de går efter någon sorts marknadspris som finns i annonser på T-Ford. Det finns det ju gott om 20-talet. De ligger ju alltid mellan, brukar variera mellan 75 och 125 000 de här 20-talsspåren. De tidiga bilarna med sin bilar de blir ett annat pris. Då är det ju rör. Men när du går bort då, kommer det någon efter det? Ja, det sista. Jag tänkte hinna jobba. Jag gör ett jobb som jag har lovat för. Han tänker på 200 år. Det är ingen efterträda som gör likadant. Nej, det tror jag. Och kanske du har ju pojkar. Ja, men jag har för dåligt intresse i det här och andra saker att hålla på. Så du får inte gå bort, du? Det finns lite bilder där på vägen ifrån om det är om. Men de är inte kunnare som sätter ut bilderna, vet du? De kan bra. Nej, men jag vet inte. Det är tidigare. Jag har en smörgåst i kaffe. Har jag beställt mig innan för helvete? Ah, ja, okej. Okay. Ja, jag är så fräckt jag säger det. Det är jag alltid fräckt. Ja. Vad händer? Han får inget hemma så. Nej, det är synd om det. Gör det. Men du skulle ju iväg. Ja, vi ska ta på oss. Skärmarna gör jag inte. Jag gör karosserna och den här grejen och kring fotstegen. Men inte skärmar. Huvar och skärmar finns i USA. Så köpa nytt. Ja, så det kan man. Det finns ingen lösenhet att börja. Lika som motorhuvan. Görs de här vekar? Ja. Men sen är det ju delar som de inte gör som de köper utan är karosserifästen, ramfästen, handbromssegment, dörrlås. De vinner ut i detaljer till de där tidiga bilarna. Så att det är liksom. De som gör de där i Amerika nu, är det typ lika som du har hemma här? Är det någon legojobb det där? Är det inte Ford som gör de där? Nej,
Det är en firma i Kalifornien som heter Rootlabe. Som gör sådana där? Ja, gör ändå långt in på 30-talsbilarna. Gör de det? Så skärmar till 3-4. Jaha. Inte skärmar till 33-34 och sånt där? Nej, nej. Vet man ju efter sen. Det är väl annat gäng som håller på med det. Mm, ja. Men lite tidigare kan också göra dem. Vet inte om du tar upp det här nu och dina? Ja, nu har jag gjort bitar som ska sättas ihop så här. Visa så att det är krångligt att man ska montera sig flätbeslagen. Det stämde inte riktigt. Men det var troligtvis sufflätbeslagen här var fel. Var det? Ja, det mesta alltså. Ja, då ska det bli en veteranbilsdag idag. Vi ska ut och åka gammal bil. Hade den där backen? Ja, det är mitten där här, revers. Men om man trycker i den här går framåt, spräck man lurar då? Det bromsar man bara. Det bromsar man bara. Det är fan samma princip som en automatlåda, fast man kör en planetväxlar och band som dyker åt. Ja, men får du i backen när du sitter och kör i vanlig bil, då kan du spränga lurar. Ja, då kan det gå åt skogen. Har ni skaffat en ny bil? Ja. Vi vann på lotto. Och vi fick chaufför också på köpet. Har du bra minnen? Va? Det är minnet på det. Minnet? Ja, det är sämsta tänkbara. Bra då. Jag menar, då hade jag varit fint, men då hade jag varit fint. Du kan ju backa in här, du. Och grannen. Hur många är tror jag? Ja, för fan. Jag garanterar det. Nu ska vi stanna så du får ta på dig. Vem? Sundsvalls och Dellenbygdens motorveteraner är det som håller den här träffen på Vallenbodarna.
hade förr. Va? Det här hade de ju. Ja. Det är härligt. Det är roligt. Ja, töntarna har fått förstärkning. Ja, har förstärkning. Hey. Ja. Ska vi ta någon som låter väldigt häftigt? Jag ska ha tre I'm
eller? Ja. Alltså allt 100. Ja. Nej. Ja, skyla husvagn. Ja. Det är inte vi som har satt hit alltså, utan jag vet inte. Jag tror att det är någon som jag skulle ändå på granitisk förstås. Ja, men så länge fram som tittar det. Är du klara nu vad detta är? Det är som här, vet du. Det är godis, hit har vi. Vända på honom så ser det ut säkert. Det är vandringspris mellan Sundsvall och Delenbygden då. Vi har vunnit 2 år. Delenbygden har vunnit 2 år. Så det här är lite avgörande. Är det tävlingen alltså? Femkamp? Ja, femkamp. Mm. Vi ska gå på stilter, vi åker skidor och vi har lite små i handen. Fem stationer. Fem varje dag. Ja. Ja, det blir spännande. Ja, jag tror vi sätter fyra mot dem. Och det är nitlotter du säljer? Ja, vad sa du? Det är bara vinster. Bara vinster. Lycka till. Tack.
hit. Thank you.
lagt ner där. Men... Jag tror inte det är någon jag ligger. Inte? Jag tror inte det är en maskin här. Ja, jag har ju en parkeringsmaskin. Det var ju efter dålig parkering där nere. Välkommen allesamman. Välkommen till Vallenbodarna. Vallenbodarna är en av de fäbodvallar som man passerar när man börjar uppe i Hassela och vill vandra ner till kusten. Jag tänker om en stund berätta lite om den här fäbodvallen. Först så jag vill presentera mig. Jag heter Ingrid. Mitt efternamn är Törnqvist. Och jag har en hel del anknytning till Fäbodvallen. Känns lite märkligt att stå här nu inför er allihopa. Jag känner mig rätt så ung när jag tittar tillbaka på vad som har skett här på vallen. Och känner mig också lite ung därför att vi har en ålderman här idag som kan mycket, mycket om Fäbodvallen. Han kommer inte att säga något, tror jag. Men vi har Sixten Berggren här. Och han är vår ålderman på Fäbodvallen. Jag ska lämna över alldeles strax till ordförande i de båda veteranklubbarna. Och sen kommer jag tillbaka. Men jag vill alltså hälsa er hjärtligt välkomna. Jag hoppas att ni hör vad jag säger. Jag vill inte använda mikrofon. Att det hör ju liksom inte hit. Jag ska försöka prata tydligt lite längre fram. Ordförande, var finns ni? Ja, här uppe. Ja, kom. Varsågod. Ja, jag säger som dig. Jag känner mig väldigt ung här uppe på stolen här. Jag heter Lars-Åke Islén och är ordförande för Sundsvalls motorveteraner. Och vi ser med glädje på att vi får samarbeta så här med Dellenbygden. Och vi har väl inte haft det som någon tradition. Det har fortgått, Birger, är det 4-5 gånger? För, ja, fem gånger, ja. Vi bor ju rätt så nära varann så det är trevligt att träffas. Och i synnerhet då när vi har så här fint väder och en sån här välvald plats. Där vi ser fram emot att bli informerade och få detaljerade upplysningar om den här Fäbodvallen. Och vi ifrån Sundsvall känner oss väldigt glada och på alla medlemmars vägnar då så får vi hälsa oss välkomna hit och hoppas att det blir en trevlig träff. Men jag skulle vilja ta, jag har, det här är oförberedda talarsklubb så jag har ville ta ett stycke ur chaufförens handbok år 1900.
20 eller 21 vad det kan vara. Om körning med automobil. Och man kan ju nästan jämföra det här med klubbarna, ideella klubbar som vi jobbar i. Motorveteranerna, Dellen och Sundsvall. Att den här bilkörningen som det står beskrivet här, det är precis samma med klubbarna som vi jobbar i. Ni kan ju tänka er då in i bilden att det är en klubb också i det här. Om körning med automobil har de skrivit i den här boken. Nöjet av att äga en automobil är i hög grad beroende på den kännedom man har om vagnen. Utan att vi känner det inre sammanhanget mellan arbetande delar kunna vi ej tala om någon körskicklighet. Vagnens framförande blir en enkel styrningsprocedur av den tillfredsställelse som vi hämtar ur vår förtrogenhet med maskineriet. Erfara vi föga. Det är icke tillfyllest att i rätt tid kunna vrida på ratten, att bromsa och växla eller mer generellt utföra det handgrepp som är att förbundna med körningen. Allt beror på det hur det sker. En automobil kan jämföras med ett musikaliskt instrument som först ger sin fulla ton sedan det råkat i konst förfarna händer. Där kan ju alla nu känna sig stolta att ni är konstförfarna och driver de här fordonen efter konstens alla regler. Vi måste vara så förtrogna med det ljud som utgår från maskineriet att vi med ledning av densamma kunna vidtaga våra dispositioner. Vi måste ha sådan inblick i detta maskineri att vi med slutna ögon kunna följa arbetsförloppet. Och vi skola vara så förtrogna med dess olika faser att vid uppträdande störningar ej endast kunna lokalisera detsamma utan även bedöma de faktorer som framkallat dem. Med andra ord hava en klar insikt om orsak och verkan. Precis så där är det med klubbarbetet som vi bedriver inom Sundsvall och Dellen. Får man störningar då måste man veta hur vi ska hantera det här. Och det försöker då utsedda funktionärer i bästa möjliga mån att hantera så gott de kan. Ibland går det bra, ibland kanske mindre bra. Men att man kan göra i alla fall jämförelse med klubbarbete och bilkörning från 20-talet. Jag är än en gång hjärtligt välkomna och vi gläds ifrån Sundsvalls motorveteraner att vi får vara med er här från Dellen. Tack ska ni ha. Hej, det är Birger Johansson och jag är ordförande i Dellenbygdens motorveteraner. Jag vill också hälsa er hjärtligt välkomna. Och vad jag vill trycka på här det är ju den här kampen som vi har mellan klubbarna. Att vi har två intäkter i vandringspriset här. Och jag vet att Bosse Olsson är här. Han ska vi nu utse till lagledare. Och ta ut ett lag så småningom. Så att vi ska lägga manken till så vi behåller den här bilen. Hjärtligt välkomna. Tack så mycket. Med flera som tyckte jag skulle stå här och säga något. Ja, ni i Sundsvall, ni har sett mig på kort i tidningen tror jag. Jag är kyrkoherde i Sättna. Det var en tentamen för mer än 40 år sedan där professorn, en muntlig tentamen, där professorn säger: "Hör du Jacqui, säg mig något klokt." Och jag sa en enda mening och den var så bra så att tentamen var slut. Synnerligen godkänt. Nu ska jag inte prata så länge eftersom det har varit så vältaligt förut. Jag är inte så gammal men jag är 10 år äldre än fallfogden. Och det är bra för jag är gift med henne. Och det är hon som bestämde som sagt att jag skulle stå här. Jag har gjort en bra erfarenhet idag på vägen hit. Och det var den jag skulle berätta. Jag hamnade på vägen hit bakom någon av de här vrålåken som står där borta. Och den åkte lagom långsamt. Mycket långsammare än jag brukar själv köra hit med Ingrid. Ja, när hon kör så kör vi långsamt. Men när jag kör så går det fortare. Jo, jag fick göra en älginventering. Såg ni älgkon med kalven?
Nähä. Där ser man. Jag såg dem. Och ännu mera ser vi Ingrid och jag när vi tar skidorna på vintern och åker hit. Tänk vad mycket träd och annat man ser som man inte ser när man har bråttom. Och det här säger jag eftersom ni med de här bilarna inte kan ha så värst bråttom. Jag vill lyckönska er med det här att ibland ha tid. Tänk vad underbart det är att inte ha så jäkla bråttom hela tiden. Till och från jobbet eller annars. Utan att leva djupare på något sätt. Ta till sig mera det man ser omkring sig. Inte minst om man också är tyst. Tänk vad mycket man hör. Även ur en själv. Jag vill bara säga så här. Det är en oerhört viktig levnadskonst som har med hälsan att göra, att ibland ta det lugnt för att se det man ser och ibland vara tyst så man hör det man kan höra. Till och med tystnaden kan vara skön att höra ibland. Ha en bra dag. Tack. Fäbovallen, den fanns för 350 år sedan. 1648 har då, vi har det på en karta i ett av husen där nere, och det är våran Sixten Berggren som har hittat det här på i Gävle på länsstyrelsen. Alltså 350 år sedan. Den flyttades halvvägs upp mot Gnarp. Det kan tänkas att det blev slut på bete här. Man flyttade till Gammelboan. Där finns inga stugor kvar. På Gammelboan så var det inte riktigt bra. Man fick inte vara i fred. Och husbönderna då, uppe på hemmanen, de ville liksom inte erkänna det här, att det var något konstigt där på Gammelboan. Men de sa ändå att vi måste nog flytta därifrån. Det var lite oknytt, som man sa. Och då bestämde man att man skulle flytta hit. Tillbaka. Men inte på den här platsen. Utan en liten bit bortåt. Så där byggde man några stugor. Bojänterna, de kom ju dit som de brukade då på försommaren. Och när de vaknade på morgon och skulle då mjölka korna och släppa loss dem till skogen, så hade bojänterna fötterna i ån. Och då tyckte de att det var lite märkligt. Har vi allihopa samtidigt gått i sömnen hit till ån? Det var lite inbildning bara så där. Men det hände samma sak nästa natt och nästa natt. Och där kunde man ju inte ha en fäbodvall. Korna däremot, de var på skogen då under dagen och kom just till den här platsen. Och de ville inte gå tillbaka. Och då förstod man att just den här platsen, där måste det vara någonting väldigt gott. Och därför så bestämde man sig för att vi startar här nu. Den stuga som hör till mitt föräldrahem, det är den rödmålade. Ni kanske tycker det är märkligt att det inte är timmerstuga, och det är det, men timret har man då brädslagit. Den är äldst på vallen. 1793 byggdes den, men inte här, utan på Gammelboan flyttades hit. De stugor som byggdes här, den första finns inte kvar, den revs under krigstiden. Men de två nedersta, den med ny spån och den längst ner, de är byggda här i början på 1800-talet. Och sen i stort så är väl stugorna då byggda runt i mitten på 1800. Ja, femkampen börjar vi med ganska snart här. Vi ska ta ut fem från varje lag då. Fem från varje klubb. Så samlas vi här uppe nu ganska snart, om en kvart.
har vi på, så snår vi på med det här. Det är en obildade stockholmare här som frågar hur många kor det brukar vara här. Ja, hur många kor är det, Inger? Det är bara inte jag. Jaha. Ja, femkampen så kör jag klart. Det är snart. Sundsvall, deras lag och delen byggen. Så samlas vi här om en kvart uppe vid den där konan där. Skidåkning har vi och lite annat tar vi efter maten då. Vi har två punkter kvar efter maten. Ja, klart. Det är klart. Har du startat om att vi har musik här? Jaha. Det har du inte gjort. Nej, jag kanske bara nämnde töntarna i förbifarten, men de hör man ju, eller hur? Töntarna, vår musik. Och, men vi har förstärkning idag. Förstärkning med Nisse och Harry. Ja, och en till Nisse. Och en till Nisse. Dragspelsnisse från Karlstad, vet du? Dragspelsnisse från Karlstad. Bördig från Hassela. Det är ungefär 13 kor i vårt face när det var igång. Och sen rörde det sig väl kanske om 6, 7, 10 kor. Vad har vi där i Sixten? Stämmer det? 50 sammanlagt när det var som mest. 50 sammanlagt när det var som mest, säger Sixten. Och får och getter, några stycken. Vinka Sixten, så de vet vem du är. Ni som vill veta mer, fråga Sixten. Ja, du glömde bort det vackra namnet vi har på backen i den gamla vägen. Sixten, han vill berätta också. Nej, jag kan bara tala om att det här, innan vi fick skogsbilväg hit, då hade vi en väg som var nästan inte farbar med hästskjuts. Jag var ner med bil någon gång och det hörde saken att den där backen var ju beryktad i överallt och far skjutsa landsfiskalens fru hit på 20-talet, i början på 20-talet, och då var hon så förnäm så hon kunde inte uttala det här namnet som vi har på backen. Det var, vi har alltid kallat den för Skettbacken, och hon, när hon skulle berätta att far hade skjutsat henne. Vi fick åka ut efter den där backen som med det fula namnet. För hon kunde inte säga Skitbacken. Ja, det var jag ville säga bara. Och det var tur, för det var 1970 så har det inte fått någon väg, så har det ju bara öde mycket här. Ja, det är inte årets då. Var det brandsläckaren med det? Det här? Ja. Jag tar en närbild på kolsyresbron. Här!
jag hade handtag kvar ska jag gå fram där. Så stod det 29. Så det var på hit. Mm. Har du sett brandsläckan? Höger, vänster, höger, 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 hö
var visst för lite mat. Och nummer 62 har fått vindflöjeln. 62. Och nummer 3 en solstol. Ja, vi har den. Och jag har en som Håkan Lundsson. Ja. Två där rör sig. Så köp. Thank you.
ner bara vänt till huset, vet du, det är bara några skruvar från en jobbigt låg och så ner vänt till huset, för det kan man ta bort ur. Har det backstart? Ja, det ska jag tala om med pappa, ja. Då drog han dillan ännu mer. Ja. Ja, då. Han skulle höra på en massa av det. Är det här man har? Gick han djupt och så fick vi hit till det här. Vad gör han då? Han var inte det, det kan jag giga. Han har samling på alla skinkor som finns. Alla modeller. Stäng ner efter på. Vi ska tävla mot. Testa sökaren, va? Nej, det går inte. Hur går det med bygget här då? Ja, ja då. Ja, det blir det. Nu ska vi som opartisk jury bedöma de här kontrakterna. Det här var då ingen lätt uppgift. Nej, det var det inte. Det var en rulle mycket bättre. Är det en folkvagn? Ja. Ja, låt den då. Den här så. Det där är en Ford. Ja, det här är väl en... En A-Ford. Ska vi ta in flera i juryn? Ja, rösta, publiken får säga ja. Ja, vi låter publiken rösta. De som röstar på A-Ford, vad kallar vi den här bilen? Folkvagn. De som röstar på A-Ford, nu upp med en hand. Det är inte många. Det är mycket sensationer. Ja, då måste vi räkna. 500. Jag får bara till 15, ja. Och de som röstar på folkvagn. Det var inte bara. En hand. Det räcker. Det var två armar uppe. Ja, bara armar. Det går på bilen. Ja, just det. Det är 50-50 det här. Då börjar jag dela ut direkt här, ja. Det där.
får ett var. Allihopa. Ska det räcka till. Varsågod. Sundsvall, ni får en lika allihopa. Ja, men tackar jag. Olika helge på. Helge. Helge. Eller lågorna, mina finns olika. Tackar. Varsågod. Lager. Tackar. Du var med laget. Ja, varsågod. Tackar. Men det passade dig bra. Jag trodde det var helbröd, ja. Ja, har ni fått alla ihop? Ja, ni får äta. Fristom, vad är Birger det här? Och du är här, ja, just det. Varsågod. Minne från Vallemo. Tack. Så bra. Sen kommer Mats Olof med vandringsprisräkningen. Vi får vänta lite. Jag kan säga en grej. Får jag störa lite? Jag ringer. Jag tänkte jag skulle annonsera lite om Sundsvalls rallyt. Anmälningstiden går ut på måndag. Och vi har väl några platser kvar om det är så att någon vill åka. Vi startar i Sundsvall vid klubblokalen lördagen den 11 augusti. Och vi åker västerut. Matfors och övernattar uppe i Torpshammar. Och det är lördagen 11 augusti. Sen ligger vi kvar där och har en fest på kvällen och åker tillbaka till Sundsvall på söndag förmiddag. Och det är målgång vid klubblokalen där då. Så att det finns några platser kvar. Starttiden på lördag morgon. Har du 9.30, ja. Roligt. Nej. Alltså. De här hälsingarna här klarar vi inte av. Ett tredje år i rad har de nu vunnit över oss. Och därmed så får de behålla den här bilen. För alltid. De vann med 6-4. Identifieringen av svenska städer. Och många sa att det här är så svårt så det här kan de inte klara av. Men det gjorde ni. Väldigt många utav er i alla fall. Så nu har vi Dragö. Här är det. Den som får första pris här är Gunhild Andersson och Elsa Eriksson. Elsa och hem. Jaha, det här är första. Tackar, första. Vi ska se. Det går att använda här. Ja. 17 stycken som hade 12 rätt. Sen står det här. Högström, Saab. Är det någon som känner sig träffad? Högström, ja, det kommer. Vackert steg, gumma. Hörrni, det har varit en himla massa folk här idag. Och ni ska skriva era namn i gästboken. Och jag står bredvid och kollar att ni gör det. Nej, det är så här. Jag ska köra med er på förekommen anledning med samma spex som med konfirmander i Sättna för några år sedan. Jag tog älgstudsen med magasin. Satte på magasinet med skott i förstås, eller? Och osäkra. Och ni skulle sett hur rädda de blev. Tuffingarna. Lika rädda som ni nu, va? Tänk om jag ramlar här. Aj, aj, aj. Jag körde med er. Magasinet är tomt. Ja, så var det med det. Det är tomt. Och jag hade... Det hände ingenting. Men om jag hade haft skott i magasinet. Osäkrat. Aj, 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 aj. Jag frågade konfirmanderna
Så här, hör ni, jag har gjort idag något som jag gör nästan varje dag, som är precis lika farligt som att gå omkring här med en osäkrat laddad. Det är dessutom halvautomat. Pang, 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 ni vet. Mycket praktiskt vid älgjakten. Jo, vad hade jag gjort som var precis lika farligt? Just det. Åk bil. Tänk på det. Kör försiktigt. Tack för att ni kom. Kontakta Birger så får vi diskutera med chefredaktören i Lycksele sedan. För det finns både för- och nackdelar, men det är mera fördelar än nackdelar med just en gemensam klubbtidning. Och så vill jag tacka då Stellenbygden för att vara fått ära att vara här idag. Vi återkommer nästa år. Tack, tack. Den här som är igång. Gammal Chevrolet. Hej då. Hej då. Thank you.
Det är ordförande. Jag tänkte få bjuda på lite godis. Ja. Det var ju sån mening det skulle vara egentligen.